Kurderna är ett av folkgrupperna i västra Asien som sedan forntiden bosatt sig bland bergen i östra Turkiet, västra Iran samt norra Irak och norra Syrien. Sedan urminnes tider har kurder som ett folk haft egenskaper som en nation, med bland annat ett gemensamt landområde och språk och en delad kulturhistoria. Kurdernas land ligger i områden som kännetecknas av sin bergiga karaktär, vars områden varit kända sedan forntiden med många namn såsom Sober, Sobarto, Kotyom, Zamua, Kohistan och bergens land. Kurdistan utgör inte ett land med erkända politiska gränser utan utgör ett område inom länderna Turkiet, Iran, Irak och Syrien. Kurdernas förfädrar är Lolo, Kotyon, Horyon, Metanyon, Korsyon, Medyon, Manyon och Kardochyon. I den syriska Jazira-regionen återfinns arkeologiska kullarna Tel Mozan, Orkesh, Tel Lilan, Shahir Bazar och Washokani. Staden Orkesh var huvudstad för det hurritiska riket i slutet av 3:e årtusendet före Kristus. Det var också en viktig religiös stad för tillbedjan av guden Komarbi, som var gudarnas fader i den hurritiska mytologin. Hurritiska riket sträckte sig från Chabur-triangeln till Diyala-floden och inkluderade norra delen av Assyrien och de bergiga regionerna söder om sjön Van. Kungen Shaushtatar kunde förena kungariket Mitanni och dess inflytandeområden som sträckte sig från Zagrosbergen till Medelhavet med Washokani som huvudstad, som idag motsvarar staden Ras al-Ain i provinsen Hasaka. De viktigaste kurdiska regeringarna under den islamiska eran är Rawadi, Salari, Hasnawi, Shaddadi, Dosteki, Larari, Ayubi och Ardelani. Det kurdiska Dosteki-riket grundades år 982 efter Kristus och dess grundare var Badin Dostek. Riket sträckte sig över ett område som omfattade städerna Ahmad, även känd som Diyarbakir, Mardin, Sirte, Badlis samt delar av provinserna Mosh, Irdish, Zak, Ruha och delvis området Jazira i den kurdiska regionen i dagens Syrien, som sträckte sig från staden Serikaniye fram till floden Tigris med städerna Derbesiye, Amuda, Qamishli och Derik. Dosteki-riket varade i omkring 100 år. Kurdistan delades upp för första gången mellan safaviderna och ottomanerna efter slaget vid Galdiran år 1514. Kurdistan uppdelades för andra gången i Sykes-Picot-avtalet år 1916. Denna introduktion är en del av en större studie gjord av advokat Ali Kolo som handlar om uppdelningen av de kurdiska regionerna i Syrien. I uppdrag av Ali Kolo har texten översatts till svenska och blivit inläst av Jean Mustafa, kurd bosatt i Sverige.